I fredags så föreslog en enig valberedning Ebba Busch Thor som ny partiledare för Kristdemokraterna. I dagsläget så är hon kommunalråd i Uppsala och det formella partiledarvalet det sker ju först på partiets riksting som är den 25 april. Ja, strax innan hon är beräknad som att få sin bebis. Vem är då denna Ebba Busch Thor och hur vill hon förändra Kristdemokraterna? Jag ställer frågan till Ebba. När och varför började du engagera dig politiskt? Vad var startskottet? Det är nog flera anledningar, men det som gjorde att det verkligen, jag verkligen bestämde mig för att nu ska jag engagera mig i kommunpolitiken och försöka göra skillnad handlade om hur min mormor Gunhild blev bemött av äldreomsorgen. Jag uppfattade att man klev in i hennes hem som hon och morfar Åka hade byggt och bott i tillsammans ett helt liv och berättade för henne att hon inte var myndig nog att veta hur hon skulle ha sitt liv. Och det gjorde mig väldigt illa berörd och blev startskottet för varför jag tycker det är så viktigt med att man som människa oavsett ålder ska kunna påverka sitt eget liv och sin egen vardagssituation. Om du backar ännu lite längre, de första politiska tankarna eller första tankarna att vilja jobba och vara inom politiken? Det hände nog mycket runt den här tiden, runt min mormor, men jag har också en mamma som blev sjukskriven under den första delen av min tonårstid. Och det påverkat mig och påverkat min familj väldigt mycket att se att det skyddsnät som skulle fungera och kunna hjälpa tillbaka också inte fungerade. Och att de här statliga lösningarna, fyrkantiga lösningarna, inte alltid passar alla människor. Det var inte så jag uttryckte det då. Men känslan av att vara utlämnad och att systemet inte riktigt funkade som det skulle och att det var för fyrkantigt för att klara av att se alla människor, det väcktes ganska tidigt. Och då valde du Kristdemokraterna? Ja. Varför då? Det var inte självklart, ska jag säga. Jag gjorde praktik i riksdagen en kort tid under när jag gick i åttan eller någonting sånt där. Hos en kristdemokratisk riksdagsledamot, men det var först efter att jag hade tagit studenten som jag blev politiskt engagerad. Och då via Angela Merkel som är förbundskansler och kristdemokrat i Tyskland som jag upptäckte just kristdemokratin och värdet av att stå på en ideologisk grund som både kombinerar frihet för den enskilda människan att vi ska kunna leva vårt liv som vi vill utvecklas och växa men utan den här som jag uppfattade lite grann sköt dig själv och skit i andra mentaliteten utan kombinera den här friheten med ett väldigt stort ansvar för våra medmänniskor att vi har ett socialt ansvar och den kombinationen attraherade mig väldigt mycket med just kristdemokratin som ju faktiskt är en egen ideologi. Ja, vad har du för relation till kristendomen? Ja, det är ju två olika saker, just den politiska ideologin och min tro. Mm. För jag är troende och finner styrka och kraft i bönen, precis som många andra människor gör. Men för mig var det viktigt att kliva in i ett parti som kunde skilja på politik och religion. Och där hade jag frågetecken först, som jag tror att många väljare kan ha. Men det är en tydlig politisk ideologi och inte en trosinriktning. Och delar man de kristdemokratiska värderingarna så är alla välkomna i partiet. Vilka frågetecken var det? Nej, det handlade just om, som jag tror många undrar, vad betyder kristdemokraterna? Mm. I Tyskland är inte det här en fråga alls. Det största partiet är kristdemokraterna. Och där känner man just till den här grunden i skillnaden på kristna värderingar om att vi har ett ansvar för våra medmänniskor och att alla människor är lika mycket värda. Det är värderingar som kan ha bäring på politiken. Men det är inte samma sak som kristen tro, att det är två olika saker. Och det behöver vi bli bättre på att förklara, tror jag. Vi har sett att du är väldigt aktiv på sociala medier. Man kan se dig på olika plattformar och bland annat så ser vi här en skärmdump. Vi ska också visa ett annat inlägg som i och för sig inte du har gjort men som handlar om dig. Där man gratulerar dig och där man också påpekar att vi gjorde det utan kvotering. Du är emot kvotering. Ja, det är du jag. För jämställdhet? Ja, det är jag. Går det inte lite långsamt med den just nu? Jo, jag kan hålla med om det och jag tror att mycket vi har ganska bra förutsättningar i Sverige idag vad gäller jämställdhet. Och jämställdhet för mig handlar inte om 50-50. Det handlar om att män och kvinnor ska ha samma möjligheter, skyldigheter och
ja, möjligheter att kunna leva sitt liv som man vill leva sitt liv. Men jag tror att dessvärre, till exempel tittar man på kvinnodominerad sektor, så är det fortfarande så att de ges mycket sämre möjligheter än vad de mansdominerade branscherna gör, och det håller tillbaka jämställdheten i Sverige. Hur når vi dit då? Jag tror just att det handlar om att riva hinder för kvinnor. Vi behöver inte i första hand ha kvotering där man säger att nu ska det vara exakt 40% eller 50% här. För det riskerar att bli en ganska kortsiktig vinst för jämställdheten. Men för mig är det obegripligt varför, om man är intresserad av att arbeta inom ett vård- och omsorgsyrke, alltid ska vara hänvisad till att vara anställd under någon annan. Och att det anses vara fult att starta eget företag. Varför vi kallar rutavdrag för ett pigavdrag, men ingen har någonsin hört talas om ett rotavdrag som ett drängavdrag. Och det tycker jag är väldigt märkligt, varför vi, när man går på politiska förslag om att riva hinder, göra det möjligt att starta och driva företag inom kvinnodominerade branscher, ja, då ska det förminskas hela tiden, medan männen har haft de möjligheterna i alla år. Och det har också bidragit till annan löneutveckling, bättre villkor, mindre deltid, heltid som utgångspunkt och bättre pension för kvinnor. Vi får sätta punkt där och säga det att om drygt en månad, den 25 april, så håller Kristdemokraterna sitt riksting, och då väljs du till ny partiledare. Om ingenting supermärkligt skulle hända. Vi får se vad som sägs efter den här intervjun. Välkommen tillbaka, så då fortsätter vi med hur våren ska te sig med tanke på hur Tilde inledde med bebis och allting. Det är riktigt stora i maj. Just det. Precis.